Hej och välkommen till en ny vlogg. Det är jag som är Fredrik. I den här videon ska jag först be om ursäkt till er för att vissa av mina vloggar har varit väldigt, väldigt röriga. Och vissa har valt att ha det så. Därför tänkte jag i den här videon förklara för er hur jag tänker, hur mitt upplägg är när jag gör en vlogg helt enkelt. Det kan ju vara ganska tråkigt att kolla på någon som cyklar. Så medan jag cyklar hem ska ni få se på när jag och Ali var förut och tog lite bilder på ett badställe. Nu filmar det. Men kan det inte vara ta kort? Vänta. Men hur kommer till bild då? Ja, jag vet. Jag behöver jobba på mina human flags och min pole dance skills, typ. Men det ska bli bättre. I alla fall human flag menar jag då. Det första jag brukar göra när jag gör en vlogg, som ni kanske har märkt det om ni har kollat på mina andra videos, det är att jag brukar göra en timelapse. Det är nummer ett. Minuter? Mommy satt i 49 years old, nu var mommy. Och nu behöver jag skynda mig för att vi ska äta middag ikväll ute. Eftersom min mamma fyller år idag. Och det är helt otroligt för att hon fyller 49. Räknade ut nyss och jag blev lite chockad så jag ringde min syster och kollade också. Och ja, det stämmer. Hon fyller 49. Wow, jag som trodde att min mamma var typ 35. Fortfarande. Sten, sax, påse. Nummer ett, jag vann. Sten, sax, påse. Jag vann två. Åh oh, nej. Det andra grejen som jag brukar göra på mina vloggar, det är att jag brukar ha någon slags hashtag och så brukar jag skriva vlogg, vilken nummer, vilka siffror det är på vloggen och ett namn på vlogg. Namnet kommer jag på oftast beroende på vad det är för innehåll jag har. Så det här vloggen kanske kommer att heta Hur Pradip vloggar, typ.
Nu vet ni ju om timelapse och nummer slash namn på vloggen. Ibland i samband med namn brukar jag också lägga in någon slags dikt eller någon motivationstext som jag tycker passar med den videon eller det namnet eller någonting som har med innehållet att göra i alla fall. Sen när jag kommer till innehållet så brukar jag oftast ha, om det är till exempel parkour jag har tränat under veckan, så brukar jag lägga ihop allting i en och samma session. Sen brukar jag, till exempel gym, brukar vara en och samma session, och snack självklart brukar ju vara utspridd över hela videon. Just det, jag är ju på väg till Stockholm nu för att kunna vara med i Parkour Friends Värmdö, deras parkourläger. Och i nästa video så kommer jag säkert visa det också. Men det här videon är inte slut än, eller hur? Sist men inte minst brukar jag ha någon slags sluthälsning som går till typ så här. Tack för att du kollade på den här videon. Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal om du tycker det är något vettigt jag håller på med. Så ses vi alldeles snart igen. Hej då! Ali står och kissar i hörnet. Jag brukar också ha med all bloopers i slutet av mina videos. Alltså allt som kanske blev misslyckat och allt som inte blev som det ska. Hej! Hej! Och i den här videon ska jag först till att börja med att be om ursäkt. Och vissa har valt att ha det så. Bilar. Och vissa har valt att ha det så. Det kan ju... När jag och Ali tog förut. Nä. Vill du filma? Vilket håll är det? Jag filmar nu. Ja. Okej. Vilka otroligt dåliga stenar.